Ja, nu står vi alltså här i omklädningsrummet efter den mycket viktiga matchen mot Albanien som alltså Sverige förlorade med 11-0. Och jag ska tala med målvakten här, Limmet Larsson. Limmet Larsson, det var ju en mycket svidande förlust, eller hur? Nej. Men det var ju en väldigt viktig match den här mot Albanien. Nej. Nej. Och så släpper du in 11 mål. Nej. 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 Nej, men vi såg ju tydligt att du släppte in 11 mål. Nej.